Inslaget presenteras av LDL Media. Nu är det dags för samma myt. Hur är känslan inför samma myt nu då? Nej, den är väl ganska bra tycker jag. Det gick bra förra året. Besökarna var glada och nöjda. De som har stått ute på fält och jobbat var glada och nöjda. Beståsarna var glada och nöjda, så att det gick bra. Och nu har vi lärt oss lite grann, så jag tror vi kan göra ännu bättre i år. Så att det kommer att bli bra. Förra året så hade vi ju ett visst bortfall så att säga, självklart eftersom det var ju konkurrerande med Powermeet. Men våra prognoser pekar emot att vi börjar återhämta oss och att det går stadigt framåt. Så att vi hoppas på att det var Västerås som vann den kampen och att det är här man ska vara. Ja, vi har väl några nyheter. Dels så har vi en ljudtävling. Och när man säger ljudtävling så tänker alla, speciellt ni som är lite yngre, tänker att då är det sån här bilstereo grejer och man ska låta. Men det är inte, utan nu snackar vi motorer. Så att publiken ska få avgöra vilken motor som låter bäst. Inte högst, men låter bäst. Sen har vi också, vi körde ju Miss Västerås Summer Meet förra året. Och då var det många som höjde rösten och tyckte att det skulle finnas en tävling för killar också. Så vi kör vi bästa rockabilly-frissan på fredagen. Och sen har vi en annan liten grej som kanske inte hör så mycket till hobbyn, men ändå lite sådär. Eftersom det är mest amerikanska grejer vi riktar in oss på, så kör vi lite bullriding också. Så ska vi utse årets cowboy och årets cowgirl. Vem som kan sitta kvar längst på en... Tyvärr ingen riktig tjur då, men det är tillräckligt svårt att sitta kvar på en sån här plasttjur också. En nyhet i år, och det är egentligen att Köpingsvägen har varit tidigare en liten propp borta vid Hammarbyrampen. Nu har vi öppnat upp Djuphamnsvägen så att man kan ta sig ner från OK-macken, Köpingsvägen, ner till Sjöhagsvägen. Den lilla sträckningen istället, för att luckra upp så att säga de här propparna som var på Köpingsvägen tidigare. Det är väl en nyhet och det testar vi och ser om det funkar. Det händer väl lite grejer även inne i stan? Ja, en nyhet där. Det är ju strax innan finbilskursen så kommer det ut att bli en Lord Beans race. Den ser vi verkligen fram emot. Det tycker vi ska bli superspännande. Se hur vår banan har. Och jag är faktiskt själv inbjuden till att bygga en på fredagen. Så att det, jag ser fram emot detta. Se vad jag kan åstadkomma. Och hoppas på att jag kommer sist. Välkomna hit till Västerås. Det är det här som bilträffen är. Inslaget presenteras av LDL Media.